Jag var inte så bekymrad med, och sen kom ju ingen och jag tyckte jag hade krafter kvar hela tiden, så kändes skönt. Vad är det för ägarkonstellation på den här hästen? Det är en tjej som äger Daltest där, och killen hennes, så det är inte konstigt, utan de jobbar lite med hästen och jag får göra lite. Ja, men du gjorde ju det. Ja, idag gjorde jag mitt, ja. Grattis till det. Tack så mycket.